det känns just nu? Glädje, förväntan. Och ganska overkligt att den här dagen är här. Ja, det är både lite nervöst måste jag säga, men en stor förväntan och väldigt mycket glädje. Det känns bra. Det känns väldigt nervöst. Men förväntansfullt. Väldigt förväntansfullt. Idag tänker jag nog speciellt på alla de människor som har gått före mig och som också burit mig fram till tjänst. Alla de som har inspirerat till tro men också bidragit till kunskap och andlig närvaro och alla de andliga vägledare som jag har mött under åren, alla präster, alla lekmän, alla församlingsbor, alla... Och jag tänker också speciellt på min pappa som gick bort för 3 år sedan och som hade velat vara här. Men jag har hans kors på mig, så han är närvarande. Han har bättre utsikt från där han är. Det finns ganska många saker egentligen, men jag tänker att det... Under resans gång så har Gud visat en på olika sätt vägen man ska gå. Jag känner enormt tillförsikt för att, och glädje över det också. Man ser i backspegeln vad Gud har gjort helt enkelt. Man kanske inte ser alltid vägen framåt, men här ser man vad Gud har gjort. Nu när jag står idag ser jag vart jag är. Liksom. Det är ju väldigt svårt att plocka fram bara ett minne av alla de minnen och upplevelser. Men jag skulle säga alla studenttimmar man har lagt ner på TOS, eller nuvarande EOS. Med alla vänner och pluggångesten, men också pluggglädjen. Och att få dela det i gemenskap med blivande kollegor och andra studenter. Det har verkligen varit en stor glädje. Gud, vi ber dig, ge dessa mina bästa uthållighet i försoningens och kärlekens tjänst. Gör dem lyhörda och hängivna, ge dem din frimodighet och kraft, det är tålamod vi behöver, och bevara dem i din närhet. Ge dem uppmuntran och glädje i arbetet, låt dem fördjupa sin tro, hoppet och kärleken, genom Jesus Kristus vår Herre. Med dig och den heliga Ande lever och verkar i en Gud från evighet till evighet. Amen. Thank you.
Ja, vi ska fira såklart, men jag kommer faktiskt ha en mottagning också i Klara kyrka 14:30 och vi kommer att vara med på den eftermiddagsgudstjänsten där och därefter bjuder vi alla på fika och gemenskap, pressvigningsfika som vi kallar det för, och alla är välkomna att delta i firandet. Och när det är avslutat så fortsätter jag vidare till Hammarby kyrkan och där kommer vi ha mottagning där också och kvällsmässa. Det är där du kommer att tjänstgöra? Stämmer bra, jag kommer vara med i Santa Klara och i Hammarby kyrka, det är där jag kommer att tjänstgöra. Sen efter vigningen, då ska jag ta mina gäster till Oskar församlingshem. Där ska vi äta lunch och ha det trevligt. Oskar är också den församling som jag blir missiverad till, vilket jag ser fram emot jättemycket. Ja, jag är sänd till Högalids församling. Men jag är väldigt höggravid, så jag ska till BB imorgon bitti klockan 7 för ett planerat kejsarsnitt. Och sen ska jag vara föräldraledig under ett halvår innan jag går ut i tjänst. Så det är en tillblivelse i dubbel bemärkelse för mig precis nu de här dagarna. Andreas måste rätta till den nere. Jag fixar det. Det var perfekt. Va? Så va? Det är mycket ordningar så här.